Har du hittat västerrutten? Men det finns bara en väg till Afrika. Mm. Men frågan är om inte vi måste skaffa en satellitnavigator. Ja, när vi blir miljonärer. Vet du om det att månen har två hundar? Vad är det då? Små planeter som inte syns. Vad sa du? Månhundarna. Vadå? Du sa någonting om månhundar. Vill du, vad är det? Nej, jag bara tänkte på något. Jag tänkte på det här med tidvattnet. Det går två vågor över världshaven. Det är det som är månens två hundar. Vill du göra någonting? Det är ingenting, vadå? Du är lite trött. Jag har förnissat båten hela dagen. Men det är någonting, du är inte lik. Men vad är det här? Får man inte vara trött längre? Får man inte vara orolig? Nej, sluta upp med att vara orolig. Så har du bra fart på filan. Och så lutar du höger armbågen mot höften. Höger höft. Så du får en stark överhåll, tror du? Och så drar du upp igen med den. Bestämt. Helena, det är till dig. Tack. Hallå? Med. Vill man lägga av med det där? Ja, det är inte klart. Jag kommer en gång. Jag är ledsen, men jag måste tyvärr gå nu. Ni kan väl avsluta lektionen utan mig? Ja, nu drar vi! Ja! Pappa. Och konstgjorda kromosomerna skulle kunna transportera friska gener in i kroppen hos de sjuka. Experimentet betraktas som ett genombrott inom genforskningen, men reser också samma etiska frågor som det kommer att få idag. Hej, jag fick sluta tidigare idag. Jag är snart klar, Vilma. Jag tror vi kan utesluta förgiftning. Och hade ni fått i er vit flugsvamp så skulle ni känt det betydligt sämre än så här. Jag är ledsen att jag blir svär. Svär inte alls. Vad bra att du kom. Svamp ska man vara försiktig med. Ta de här koltabletterna och så kommer magen kännas bättre. Tack så mycket. Glöm inte svampboken nästa gång. Mm. Johan Sten. Hej. Mamma. I slutet på nästa vecka. Nej, jag... Ja, stå här. Ring då och tala om när du kom så hämtar vi dig på Arlanda. Hallå? Ja, jag hörde det. Vad kul. Ja, jag har börjat igen. Ja, det är okej. Va? Hallå? Hallå? Jag var på fältsjukhuset. Pappa. Hon kommer. Vem? Eva. Det var så fan. När då? Slutar nästa vecka. men åkeräpplen är inte mogna. Vet ju hon älskar dem. Är det för gott? Sorry. Är det för gott? Jag glömde en fråga. Glömde? Hur fan kan man glömma något sånt? På taket, för fan. Varför ordnade jag inte med det i somras när jag hade tid? Jag hinner kanske måla verandan i alla fall. Doktorn! Vi ska på besök.
Doktorn kommer nu. Och det ska vara bra för det är ingen fara med mig. Ingen fara. Jag lämnar 20 unga vid en förvåg för din skull. Mm. Andas ut. En gång till. Jaha, ja. Vad är hjärtat? Person, kan du det? Ja, ja. Men den där lacken du använder, är det starka lösningsmedel? Ja, den håller ju bättre. Du vet, när vi blir klara med båten, då börjar vi bråttom. Inte så bråttom så att du glömmer din hälsa, hoppas. Jag föreslår att du går över till vattenbaserad lack. Och att du ordnar god ventilation. Jag hör inget fel på ditt hjärta och dina lungor. Och... annars så känner du för övrigt ganska frisk. Ja, visst. Jag skulle inte göra det. Här tror jag mamma kommer gilla. Har du i håret? Vad ser jag? Har du också fått lös? Men vad är det här? Vad är det för hygien där borta i skolan? Låt oss snacka med fröken. Förlåt. Ja, det går bra. Ja, men om du tar med en flaska vin då? Men jag kan inte prata längre nu. Vi hörs sen. Hej. Hej. Det går lös här igen. Ja, jag trodde vi hade blivit av med dem. Är det Vilma? Det går inte att behandla en och en. De sprider sig för snabbt. Har någon idé vad de kan ha kommit ifrån? Ja, nu är det svårt på ett sånt här litet ställe. Där alla känner alla och försöker peka ut någon där. Det förstår du kanske. Det kan till och med vara svårt att prata om det. Ja, hur som helst, du måste reda upp det här. Alla måste få behandling samtidigt, annars är det ingen idé. Okej? Okay? Ja, jag förstår. Bra. Nej! Förlåt, hur gick det? Bra, tror jag. Hej, förresten. Hej. Vänta. Du fick lera i tråkot. Jag glömde. Sådär. Tack. Hur mår din man? Jo, han mår bra. Bra, bara. Ja, jag tror att han har jobbat lite för mycket med båten bara. Tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton! Sjutton, bra! Behöver inte be. Tar du rätt på kläderna så ordnar vi det här så bra själv. Alltså. Jag går ner i källaren sen och lägger ut kläderna i frysen. Var försiktig med ögonen nu. Pappa. Ska du på middag? Nej, men man kan väl vara fin ändå, intressant. Säger Berit, det är inte så tokigt, va? Jag tycker uppriktigt sagt att byxorna är en smula vida. Det var som satan. Vida? Mm. Ja. Så vida. Nej, det var de kanske inte. Jag vill inte ha dem hängande här i tid och otid. Tredje gången idag som jag kom hit och visade upp sig. Mm.
Palle, Lopli! Palle! Kom hit! Hörde! Sluta nu, jag vill inte. Vad är det för fel? Du vill aldrig. Men det är en massa med båten nu. Jag är trött, du vet. Du förresten, vad gjorde du i eftermiddag? Tog en promenad. Vadå promenad? Ja, men en helt vanlig promenad. Jag har inte skaffat mig någon hemlig älskare om du tror det. Fast jag skulle klandra mig ifall jag gjorde det. Ja, visst. Kom in. Jag håller på med pappersarbete bara. Halva jobbet, va? Ja, om man kommer liksom till undan. Det gäller Willy. Är det inte bättre? Vi ska segla till Zanzibar om 2 månader. Han kan inte prata om något annat. Men han är inte frisk. Jag ser på honom. Det är någonting. Det är någonting som inte är som det ska. Nej, jag är bara så orolig. Tänk om det skulle hända någonting där ute. Mm. Kommer bara vara han och jag. På vilket sätt mår han inte bra, tycker du? Verkar trött. Tärd på något vis. Mm. Något mer? Ja. Det var inget. Varför just Zanzibar? Jag var där för några år sedan. Nu vill han tillbaka. Just det. Billy Bark. Ja. Vad fan. Ja. Okej. Tack så mycket, Daniel. Hälsa Malin nu. Hej, Willy. Jag hoppas jag inte stör. Jag ringde epidemisjukhuset igår. Varför sa du inte att du har haft malaria? Ja, nej. Jag vill inte oroa Helena. Hon vet inte om den. Nej, jag förstår. För det är troligtvis ett återfall du har fått. Jag tar med mig lite tabletter som du kan börja ta med en gång. Nej, vad dumt av mig att inte säga något, men... Du vet, vi vill komma iväg. Och 2 månader, då seglar vi till Afrika. Ja, jag hörde det. Du vet, de var bara ett skrov när jag fick henne. Så jag byggde om henne inifrån och ut. The Queen of Africa. Jag vill, om du lovar att ta de här tabletterna så lovar jag att du ska känna dig bättre. Hur fan kommer du lämna Afrika för det här? Ja, alla har sina skäl.
Din fru blev kvar, hörde jag. Hon är på väg hem. Ta den här. Ta mitt rum också. Det kostar. Kostar? Ja, jag tar lika mycket av dig som av morfar. 25 spänn i timmen. Aha, så morfar betalar dig för att göra det. Det är barnarbete det. Jag vet. Det är därför det är så dyrt. Ingen familjerabatt då? Skulle ju morfar också ha det. Dra åt hemma. Så dyrt är det väl inte. Golvet! Här. För att bli av med lösen måste vi alla hjälpas åt. Vi måste både tvätta barnens hår, åt eget, sanera sängkläder och för säkert skulle lägga ytterkläderna i frysen. Det har vi redan gjort. Ja, jag vet att många av oss har gjort det här till punkt och pricka, men problemet är ändå kvar. Är det någon som har djur här? Jag får den har inga lös. Kom inte och skyll på dem bara. Ja, ingen får ta det här personligt. Hur fan ska man ta det då? Ja, det är bra. Hej då. Orskande. Morfar. Det tror jag att många av dina låtar är så välkända att grabbar och tjejer skrålar dem på möge på svensexor och att scouterna runt lägerelden i hällande ösregn glatt sjunger sommaren. Jag förstår inte frågan. Tror du det? Vill man veta om morfar har avlyssat Palle? Jag tror inte det. Han vågar ju knappt röra honom. Hur gick mötet? Gissa tre gånger. Vad var det jag sa? Det är lätt att skaffa fiender, men det är svårare att skaffa vänner. Och är du med hunden där kanske? Det kanske är därifrån du kommer. Och är du med dig själv? Har du avlyssat dig? Kom Palle, nu går vi hem. Här blir man tydligen utsett till syndabock. Jag har inte så stor affär av allting, Axel. In med honom i badrummet så hjälps vi åt. Eller vill att Vilma ska gå med lös i håret hela vintern. Nu går vi. Nu går vi, Palle. Och jag ska se ut när Eva kommer. Ge mig lite av det där nedlet. Så går jag hem och sköter det här på mitt sätt. Vad är det här? Vadå? Medicin. Ja, nej, men jag har inte malaria längre. Jag vet ju hur det känns. Så ja, det är bra, Palle. Det är inget farligt. Det är inget farligt. Så ja. Så. Nu ska vi se. Så. Ska vi se.
21.05. Ja, då hämtar vi upp dig då. Hon står här bredvid. Hej! Vi har löss här. Ja, hela skolan. Syster Berit har hjälpt mig. Pappa. Han har ju rätt så mycket att göra. Mamma. Mamma. Det bröt igen. Var det nödvändigt att nämna det där med lössen? Nej, du som går till doktorn. Men det var ett jävla tjat. Annars följer jag inte med, hör vad jag säger. Jag följer inte med! Men du, jag lovar gå dit. Jag ringer nästa vecka. Okej? Okay. Men jag vet att det har varit lite mycket nu sista tiden. Jag lägger ner det här med båten en vecka. Så åker vi in till stan. Vi åker inte. Vi gör något annat och åker in till stan. Okej? Okay. Du svettas här inne. Hur iskallt. Vadå, jag svettas inte. Jag fryser. Ser du att du svettas? Vad snackar du om? Nej, det var nog inget. Jag ber om ursäkt för att jag kommer att stå dig på en låda. Du förstår inte alls. Han är verkligen inte bra. För varje gång han säger att allting är som vanligt så blir jag bara mer och mer övertygad. Du är säker på att det är... Ja, det är något medicinskt. Hur då menar du? Hur har ni det tillsammans liksom? Bra. Men det är inte som förut, det är det ju inte. Förut så hade vi så mycket drömmar och... Ja, vi pratade om att skaffa barn och sådär, men... Efter att Willy kom hem från Afrika så blev allting annorlunda. Ja, inte med en gång... Liksom smög sig på. Du får ursäkta om jag blir lite privat nu, men... Det är som om man drar sig undan. Fysiskt alltså. Jag menar sexuellt.
Det hörde kanske inte hit. Det är inget annat som du har tänkt på. Ja. Han är varm. På nätterna är han så varm så att han bara ligger under ett tunt lakan. Jag ligger bredvid under ett stort täcke. Fryser. Ja, jag är ju inne på att han har fått något återfall av malaria. Nej, men vill ju inte uttrycka om det. Han tror att jag har fel. Han kan ju ha drabbats av en tropisk amöba och sånt är ju smittsamt. Så om vi skulle börja med att ta lite prover på dig. Men någon ändå måste vi ju börja. Kom inte in, tack. Ser du inte skylten? Kände du han som var både blind och döv? Kände du henne som var både arg och sur? Har du hittat den här musiken? TV-shop. Aha. Du beställer och jag betalar. Jag tänker så bra på mamma när jag hör den. Du kanske vill låna den någon gång. Så ska jag ta ett exemplar av det mest envisa djuret. Den här ska doneras till vetenskapen. Jag stuckit mig på en rostig spik. Jag vill inte störa dig, allt jag behöver i en stelkrampsspruta. Då ser du in alla grejer. Vad ser på såret? Det är ingenting att se. Ja, kom. Det var en konstig spik då. Fyra ben och svans, eller? Det blir ingenting att prata om. Ge mig en stelkrampsspruta bara så jag fit för fight igen. Det är infekterat, måste läggas om. Tydligt exempel på en misskött sårskada. Mycket snack i lite verkstad. Det var det där loppmedlet som gjorde honom förbannad. Vad är det för smörja? Något man använder i Afrika när gamla elefanter bryter ut beta. Skämtar du? Allvarligt talat, Axel. Det här är den bästa antiseptiska salva jag använt. Det blir bra på 3 dagar. Och håll ditt hokus pokus. Ge mig stelkrampsspruta nu. Okej. Jag överlämnar här med behandlingen i din säkra hand. Godnatt. Släck och lås när du går. Skulle du komma på bättre tankar så vet du var burken finns. Thank you.
hoppade på att sätta mig på att det var du. Vad ska jag göra då? Du kan ju hålla på och smitta ner hela skärgården med lös utan att någon ingriper. Vad pratar du då? Skulle inte jag vara den första att upptäcka om jag hade haft lös? Ska jag is i mössan hela hösten bara för att du har fått för dig något? Fina med. Sista omgången före resan. Vi måste vaccinera oss snart, tror du tänk på det? Ja, ja, jo, men det där, det ordnar sig. Ordnar sig? Vad fan är det med dig egentligen? Har du läkarskräck eller vad är det? Ja. Va? Nej, men du vet, i plugget och sådär, när det var blodprovsprutor och... Jag klarar inte av det, jag säckar ihop, jag svimmar ibland. Varför har du inte sagt någonting? Tror du att du måste spela stor och stark korg för mig, eller? Tarsan. Lille. Varför har du inte sagt någonting? Ja. Ja, ett ögonblick. Det är fröken Berg i telefon. Följ den. Johan. Hej. Tre nya fall. Oh, nej, vi väntar med isolering tycker jag. Jag har lämnat en lus till laboratoriet på sjukhuset. Persons svår. Vi lugnar oss några dagar och inväntar svaret från labbet först innan vi kontaktar distriktsveterinären, tycker jag. Jag vet att du har ansvaret och jag vet att jag har sagt till dig också, men... Ja, visst, jag kan ta ansvar. Ja, visst. Nej. Ja, men alltså, jag kan ju inte hjälpa om Persson är förbannad. Vad ska jag göra åt det? Helena Solberg är här. Det gäller proven. Jaha, hej. Hej. Sätt dig. Då ska vi se. Jo. Ingen infektion. Inga med borr och blodet ser bra ut. Med undantag av lite järnbrist, men... Lite mer på mackorna så blir du av med det med. Jaha, då får vi ta en ny vända. Hur mår Willy? Jag kommer för att be dig glömma alltihop. Jag tror att jag har inbillat mig det hela. Jaha. Så han är inte sjuk alltså? Nej. Oh, jag vet inte. Jag har väl fått för mig allting bara för att jag har sån resfeber. Ja, då är det väl bara resa. Jag vet inte om jag vill resa. Det är inte så lätt. Det är inte så lätt när någon ska komma hem heller. Det jag kunde klara av det här själv. Jag har gett fler stelkanssprut i mina dagar. Johan har hår på huvudet. Palle, annars får du också spruta. Vem är det som har lös? Är det du? Jag tycker mig bara. Willy? Willy? Thank you.
Doktor Johansten, hej. Jag mötte en person här ute vars sambo är min patient. Skulle du kunna tänka dig åt mig att titta på hans journal? Inte utan hans medgivande? Nej. Nej, naturligtvis. Nej, det är hans sambo. Han har varit väldigt orolig för honom en längre period. Tyvärr. Om det är ingen svensk hårlust eller det är säkert. Inte svensk? Nej, jag tror att den är afrikansk. Den mer resistent art än den europeiska. Vad har du fått ta på den? Säker på att du inte ångrar dig. Vi kan sanera den så att du kan ha den kvar. Nej, tänd nu. Jag tycker du ska kalla till ett nytt föräldramöte och berätta vad som har hänt. Så vi ska berätta till våra afrikanska löss. Jag tror att jag någonsin kommer att bli kallad något annat än djungeldoktorn. Tror du Sara tycker det är kul att bli kallad fårskallen? Hon har inte vågat gå till skolan sen du skyllde på hennes pappas får. Hemma lättare att bli så tuff. Inte är du i alla fall. Har du till ett ögonblick? Ja visst, en sekund bara. Jag var på sjukhuset i fredags i ett annat ärende och mötte Willy. Vad sa han då? Ja, han sa ingenting, han bara stack. Han kanske inte såg dig? Jo då. Han kanske har valt att gå till någon annan doktor. Om jag ska vara ärlig så tål han inte dig. Vi lägger ner det här nu, Johan. Det är bara jag som hetsar upp mig och oroar mig onödan. Jo, jag glömde en journal inne på Larssons rum. Jag behöver en i morgonbit. Ja, jag vet inte om jag får öppna hans rum. Då kanske bäst ringa och kolla med honom först. Eller? Nej, men du behöver inte, för jag ska ringa honom imorgon. Han vet vad det gäller. Och dessutom tror inte jag att det är lägen att ringa honom nu i den här tiden, eller hur? Ja, du vet hur han är. Nattjouren Maria Lagerqvist. Ja, ett ögonblick bara. Då får du ta det på lite ansvar. Fint. Nattjouren Maria. Jag skulle behöva tala med dig, Willy. Ja, vad är det? Jag har läst din journal, Willy. Om du inte talar om för Helena att du är smittad så kommer jag att göra det. Jag berättar för henne så följer hon inte med. Fattar du vad du utsatt henne för?
Johan, vad gör du här? Vill du, vad är det? Vad är det? Willy, vad är det? AIDS. Jag vill särskilt be herr Persson om ursäkt för mina grundlösa antydningar. Det verkligen förhastat och dumt. Ja, nu vet ni hur det ligger till i alla fall och ni behöver inte vara oroliga längre. Om ni inte har med er flera sjukdomar och skit därifrån. Ja, jag hörde att hustrun skulle komma hem snart. nu vet ni läget, så det var väl allt, tror jag. Jag ville bara se till att allt var i ordning innan jag försvinner härifrån. Försvinner? Ja, vi reser om ett par dagar. Helena... Han behöver mig nu. Mer än någonsin. Du vet att jag har låtit kolla dina prover och... Ja, du är inte smittad. Jag vet. Var försiktig. Har det hänt något? Mamma ringde. Hon kommer inte. Blir du ledsen? Jag vet inte. Jag känner nästan på mig. Jag med. Men vi har det ganska bra. Eller hur? Du och jag. Ja. Här är regnet. Kan jag gå till Mando? Gör det. Försök i alla fall. Jag ser det. Spionerar du på mig? Eva ringde. Ja, jag vet. Hon ringde hit också. Mm. Tror att det är mig hon undviker? Eller mig? Hur som helst måste man våga möta sanningen, säger Vilma. Ja, det har jag aldrig haft något problem med i alla fall. Ursäkta, men nu hör jag inte riktigt rätt. Vad menar du? Det är väl dags att skicka bort Palle här, annars byter han om låt ännu värdefulla som du har. Ibland pratar du en massa skit, Johan. Filosofiskt mumbo jumbo. Palle och jag är goda vänner. Eller hur, Palle? Kan vi inte ta ett glas? Vi kan gå in till dig.
Palle, du stannar här. Har du konjak? Här, ta här. Ja. Vad sa du, konjak? Ja. Hålla. Fransk. Afrikansk. Vem kan det? Mumbo jumbo. Vi ser tv natten. Precis. Varsågod. Tack. Oj. Förresten, vet du vad det är så? Nej. Det är Evas afrikanska far. Jag är också ändå så jävla. Hur är det med handen? Tack. Känns bättre.